I e-uppgiften här så ska jag ta och behandla den resulterande kraften som en kraft med tecken. Och här så ska jag välja positiv riktning till höger i uppgiften. Så jag skriver här uppe positiv riktning är höger. Sådär. Så att alla krafter som nu är riktade till höger, de kommer att vara betecknade med ett positivt tecken. Och de krafter som är riktade till vänster kommer att få ett negativt tecken. Och sedan så kommer jag att få en resulterande kraft som antingen får ett positivt värde. Och då är det en resulterande kraft som har riktning höger. Eller en resulterande kraft som har ett negativt tecken. Och då kommer kraftens riktning att vara till vänster. Så jag tar här nu för E, F, res. Så tar jag alla krafter till höger är positiva. Så 6 plus 2. Och kraften till vänster är negativ. Så det blir 3. 6 plus 2 minus 3. Det är 5 newton. Och positivt. Alltså den kommer att vara riktad till höger. I nästa uppgift så har jag resulterande kraften. Då tar jag krafterna som är riktade till höger med positivt tecken. Alltså 2 plus 3. Sen har jag kraften som är riktad till vänster. Den ska vara betecknad med ett minustecken. Alltså 6. 2 plus 3 minus 6. Det är detsamma som minus 1 newton. Och det här minus 1 newton. Det betyder att den resulterande kraften har storleken 1 newton. Och riktningen är till vänster. Motsatt den positiva riktningen. Så G här. Res. Här så har jag ju ett problem eftersom att vi ska ha positiv riktning höger i figuren. Här har jag ingen kraft som är riktad till höger. Jag har ingen kraft som är riktad till vänster. Däremot så har jag en som är riktad neråt och en som är riktad uppåt som är lika stora. Så den resulterande kraften den är 0 newton, alltså varken positiv eller negativ. I sista uppgiften i H här så är den resulterande kraften den här kraften som är till vänster. Och då ska vi komma ihåg positiva krafter till höger, negativa krafter till vänster. Så den resulterande kraften blir minus 2 newton. Kraften uppåt och kraften nedåt är lika stor så de behöver jag inte ta hänsyn till. Så resulterande kraft är minus 2 newton.